Välkomna tillbaka till en ny video på kanalen. Idag så hade jag tänkt att göra någonting lite utöver det vanliga. Jag ska nämligen spendera 10 000 kronor på mitt utseende. Så därför tycker jag att den här videon ska få 10 000 likes. Och det finns väldigt många sätt man kan spendera 10 000 kronor på om man ska lägga det på sitt utseende. Du kan köpa nya kläder, du kan fixa håret, du kan färga håret, du kan fixa naglarna. Du kan göra väldigt mycket, men jag har valt att ta det här ett steg längre. Så jag ska nämligen in på My Clinic nu och... De ska sätta lite nålar i mitt ansikte tydligen. Och så ska jag göra tandblekning är bra. För det är ändå så här nice grej. Och det kommer man se fräschare ut av. Men det här med nålarna, det är jag jävligt rädd för. För det är ingenting jag vill göra egentligen. För jag är väldigt nöjd med mitt utseende. Alltså, det kanske låter lite kaxigt. Men jag är nöjd. Så jag behöver ju inte ändra på någonting. Men för videons skull så gör jag det här i alla fall. Så jag tycker att vi kör igång nu direkt. Tjena. Hej. Jag ska... Tack. Jag ska göra någonting här inne. Vad ska du göra för något? Massa saker. Aha. Har jag bokat in. Spännande. Ja. Det är så här att vi blev inskickade i det här rummet. Det känns ju lite som att man är just tandläkaren. Och så ska jag få något papper nu som jag måste fylla i hälsodeklaration och allt. För jag vet inte vad de här har förberett. Jag snackade lite om att jag ville göra tandblekning och microneedle. För att, eller heter det microneedle? Jag tror det. För det är ändå inte så här överdrivet. Men de här börjar prata om att de vill köra in sprutor i. Här kommer det här läskiga pappret alltså. För det här är med botox. Det här är någonting som jag är skraj över. Mm. Alltså vad kommer mina föräldrar det säga? Det känns ju ändå rimligare än fillers. Det känns ju helt sjukt. Alltså, jag kan ju inte göra läpparna alltså. Nej. Jo, jag kan. Ja, men... 20 000 likes, då fixar jag mina läppar. Jo, jag skiter i alltså. Jag kommer döda dig. Ja, men Freja får döda mig i så fall. Men 20 000... Jag skriver på det här pappret nu och det jag läser här i väldigt sällsynta fall kan följande uppstå. Svårigheter att andas, svälja eller tala. Jag hade en fråga om det här botox-grejen, att man har svårt att andas. Det var lite det som jag blev... Ja, alltså det är... Händer ofta eller? Nej, det har aldrig hänt här i alla fall. Nej, inte? Nej, men om man skulle få en allergisk chock liksom. Kommer kniven fram nu? Ja. Ja, det börjar så snabbt. Ja. Skär mig inte bara. Nej. Och nu kommer allt försvinna. Ja, så det har ju knappt liksom. Det har ju ganska lite, men det kommer ju synas mer när man är liksom på väldigt nära håll så kommer man kunna se. Men jag tror nog att det kommer synas mer på kinderna och liksom här emellan ansiktet. Okej. Okay. Mm. Men jag tycker vi börjar först med pannan då. Ja. Hur känns den där? Det känns inte så mycket. Jag vill inte prata för jag vill inte råka störa dig när du sitter med en kniv i mitt ansikte. Det är lite obehagligt. Alltså. Det som händer nu är att du har en ansiktsmask på dig. Så att huden... Och du känner att den är ganska fuktig liksom och har massa serum i sig. Ja, den är blöt. Liksom. Ja, precis. Och det är meningen, det är för att din hud kommer att dricka upp alla de här fina, goda mineralerna och vitaminerna som ansiktsmasken har. Känns det okej? Okay? Ja då. Jättebra. Så det är bara en fläkt, för det kommer lite varmt här under. Men nu körde jag på den här fläkten så att det inte känns. Då ska vi ligga här och försöka slappna av i 10 minuter. Du känns stressad? Ja, för jag är kissnödig alltså. Nu fortsätter vi med det här. Nu är det dags för tandblekning. Så första behandlingen är avklarad. Den var ju faktiskt inte så farlig som jag trodde att den skulle vara. Eller nej, den var inte farlig alls. Det var inte alls. Du fick ju liksom väldigt fint lyster i huden. En rolig grej. Jag har ju en liten glugg här. Ja. Ser man den? Du ser. Ja, ja. Väldigt, väldigt. Alltså, knappt, väldigt. Den fick jag när jag var nära nu. Ja, men nu är det man blir framför. Okay. Men den gluggen fick jag faktiskt när jag, vad heter det? Var liten och pillade med en tandpetare. Är det sant? Så försökte jag få igenom en tandpetare mellan tänderna. Känns det okej? Okay? Mm. Känns det stabilt? Jag vet inte. Det känns lite konstigt. Lite konstigt. Nu är det dags här. Aharaten här. Kör vi. Spännande. Mm. Nu är det den här hyfa alltså. Så jag tror att den är klar nu. Ja. Kan jag ta den här då? Ja, absolut. Fy fan, allt har ett svartvitt. Ja, det har hela orten sådär. Ja. Jävlar. Ett,
två, tre, så stänger du munnen. Perfekt. Lite mugg här om mig, ska du få skölja munnen här. Ja, konstigt det känns. Ja, det gör att det. Kunna röra munnen. Ja, ja. Känns jättekonstigt. Käkmusklerna, eller hur? Ja, så det var inte så gott heller. Nu är det dags för det som ni har väntat på, som jag är mest nervös över. Som jag gör liksom för... Jag gör det ju för er som kollar. Jag gör det inte för mig själv, eller? Kan man säga så? Ja. Varför inte? Jag vet inte, så ofta säger man kanske... Men det är en rolig video, så det är väl okej. Okay. Alltså, jag gör det för er. Alltså, det är många som gör sådana här videos, så då vågar de inte ta det till... Alltså ta det till det steget som man behöver göra för att göra en bra video liksom. Jag tänkte, den här vill jag ha kvar, arga rynkan. För jag vill ändå kunna se arg ut. Ja, okej. Okay. Ja. Det är någonting. Men du tänker på när du liksom höjer ögonbryn att liksom, de här linjerna som uppstår då, att de kan man kanske minimera. Ja, okej. Nej, alltså jag frågar dig. Det är inte för evigt ändå, det är typ 3 månader. Det är 3 månader, ja, okej. Okay. Ni hörde vi 20 000 likes, då händer läpparna. Den är ju, nej, 50 000, 100 000 likes. En miljon likes, då. Fan också. Nej, vi kommer att hålla oss till en siffra. Ska vi se 50 000? Ja, vi ändrar. Alltså, jag sa 20 000 börja med, vi ändrar till 50. Det känns lite tryggare. Nej, är det mycket sånt där som ska in i min panna nu? Ja. Så mycket, bara några stick här och där. Det är inte jag som kommer utföra behandlingen, bara så att ni vet. Nej, utan nej, jag bara förbereder här. Det är din kollega som är utbildad sjuksköterska. Och legitimerad, precis. Yes. Ja, det är lite tryggare kanske. Ja. inte för att vara taskig mot dig, men för min skull. Ja, men gud. Ska vi räkna här? Och det börjar direkt. Jajamän. Okej, du är redo. Jag är redo. Du är bara så vi ska bara räkna. Om du höjer rör allt vad du kan en gång till, så slappnar du av. Och så slappnar du av. 5, 5, 5, 5, 5. Det är så många. 4, 4, 3, 3. Ja, du får säga. Du kommer att tåga allting. Vi börjar med första. Okej. Okay. Kör vi. 1, 2, 3. Ah, jävlar. Gör det ont? Ja. Det där fick... Det var första sticket. Det gjorde ont. Det är skitsur. Och så 1, 2, 3. Tänk på andningen. Ja, det är inte så jättelätt. Varför slår du mig i huvudet samtidigt? Jag försöker hjälpa dig här. Jag försöker distrahera dig liksom. Var det obehagligt eller funkar det? Ja, lite. Lite kanske. Varför slår du mig? Jag försöker hjälpa dig här. Okej, nu är det klart. Nej. Nej, nej. En till, ska vi köra fram till. 1, 2, 3. Yes, 1, 2, 3. Bra. Åh, fy fan. Toppen. Nu är det bara några stick kvar. Exakt. Så kör vi 5 då. Det gör ju lite ont nu typ. Ja, det kan ju svida till lite i efterhand också. 1, 2, 3. Oh, jävlar, det där var någon... Det där var något helt annat. Ja, det där var det där hjärnan. Det var som att föda barn liksom. Ja, det vet jag fan. Där har jag nog inte så jättemycket att säga till om faktiskt. Men den där var brutal. Den var grov. Det här fixar du. Ja, kör i 5. Och den där känns också ont där på sidan. Jag känner den. Innan. Det. Ja. Det är börjat. Alltså, ni lägger till massa extra. Fan. 1, 2, 3. Vad tror du då? Vi kanske 4. 4. Så. 4 enheter. Alltid en kvar. Nej, ja, 3. Det är inte antal stick. Nu är det 4. Det är inte hur många stick. Är det här sista? Det här är sista. Ja. 1, 2, 3, så. Sådär. Bra. Duktig. Nu är alla rynkor borta. Känn här i min hand alltså. Det är helt blött. Ser man skillnad nu? Nej. Jaha. Vet du, skillnaden syns om ungefär 2 veckor. Ja. För det tar ju tid. Nej. Inga blåmärken. Nej, det syns superbra. Nu har vi tagit en thumbnail också, för det är viktigt. Och nu börjar jag ha så här bedövningskrans, så det börjar kännas. Det kommer kännas som att du har värsta läpparna efter. Nej. Jo. Men det är bara känslan. Det är bara känslan, men och så öppnar du munnen. Jag har fått, hörni. Äckligt att vara. Vad fan. Känns det konstigt? Ja, lite. Ja. Du är helt pennat. Vadå blöt? Nej, kolla. Det blir så när man lägger sig ganska länge. Platt. Men jag har legat ner i 2 timmar sedan. Det var allt för dagens video i alla fall. Ifall ni vill se en del 2, kommentera det nedan eller skriv till mig på Instagram vad ni vill se att jag ska göra i en del 2. Och jag rekommenderar ingen till att göra såna här ingrepp, för att man är fin så, alltså nu kommer det låta jätte så här klyschigt, men man är fin som man är. Man behöver inte hålla på och ändra massa saker med en själv. Det är därför jag gör den här videon, för att ni ska kunna kolla på det istället.
Det var fett bra sagt. Vi ses i nästa video. Ciao!